Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Till varje nyhet har ni en bild som ökar förståelsen. Och dessutom får ni en ordlista med de svåra orden förklarade på lätt svenska. Ni får också två frågor till varje nyhet som ni kan träna och svara på för att träna hörförståelsen. Och ni hittar rätt svar på frågorna i filmbeskrivningen under filmen. Vi har kommit till vår första nyhet som har rubriken ett test som mäter kärlek. Just det. Och vår ordlista, om vi tittar här uppe, har vi verbet mäter, mäta. Det betyder att ta reda på hur mycket eller hur starkt något är genom att jämföra med en skala. Ibland är det en skala till exempel mellan 1 och 10. 10 är bäst och 0 är sämst. Kärlek, det är en känsla, världens bästa känsla tycker jag. Den varma och starka känslan man har för någon som man tycker mycket om. Det kan vara kärlek till sin fru eller till sin man. Det kan också vara kärleken till sina barn och till sin familj eller till sina vänner. Relation, det är två personer som har det tillsammans. Det kan vara en vänskapsrelation eller en kärleksrelation i ett förhållande. Poäng, det är ett tal som visar resultatet i ett test. Och råd, det är detsamma som tips eller förslag på hur man kan göra något bättre. Och här kommer första nyheten. Nu finns det ett test där du kan se hur stark din kärlek är till din partner. Testet har skapats av experter och du svarar på 7 frågor som handlar om hur du är i en relation med din partner. När du svarat på alla frågor får du en poäng mellan 0 och 21. Och ju högre poäng du får, desto bättre är er relation, desto starkare är din kärlek till din partner. Forskarna, ledda av Per Karlbring från Stockholms universitet, säger att din poäng kan ge tips. Du får alltså tips om hur du kan förbättra din relation. Och efter testet får du råd som är anpassade efter din poäng. Om du är nöjd med din relation kan det göra att du mår bättre i hela livet. Och testet är helt kostnadsfritt. Och ni kommer också hitta länken under filmbeskrivningen till det här testet. Har ni testat och gjort ett test som mäter hur bra din relation är? Och vad tyckte du i så fall om det testet? Eller om du testar nu och provar göra det här testet, skriv gärna vad du tyckte om frågorna och vad du fick för tips och råd. Och också kanske vilka tips och råd tror du kan hjälpa mest om man vill förbättra med sin relation. Skriv gärna och kommentera era åsikter. Vi går vidare till frågorna. Här är 2 frågor
Men det ska vara fråga 1. Hur många frågor ingår i testet? Och vad får du efter att du har gjort testet? Ni hittar rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Och nu, innan vi går vidare till andra nyheten, så vill jag passa på och berätta att jag äntligen är klar med mitt nya häfte Träna läsförståelse. Och just nu går det att köpa hela paketet. Man får min studieplanerare som har grammatikregler och grammatikövningar, studieplanering, studieteknik och textmallar. Plus mitt nya häfte med 28 texter och massa övningar till varje text. Och ett häfte med 21 skrivövningar. Och allt detta för bara 199 kronor. Och ni laddar ner de här pdf-filerna när ni köper. Ni kan klicka på kortet här uppe också, bredvid mig. Vill man bara köpa mitt läsförståelsehäfte så kan man göra det för 149 kronor. Om man redan har köpt studieplaneraren till exempel. Okej, vi går vidare till sista nyheten. Och den har rubriken Bara lite fler i Sverige. Och vi tittar på vår ordlista. Myndighet, det är en organisation som jobbar med att samla in och kontrollera information. I detta fallet SCB. Jag tror det är Statistiska centralbyrån. Är SCB en förkortning av. Och de samlar in information. Ökning när något blir större. Till exempel fler personer som bor i ett land. Befolkningen ökar. En adress, bostadsadress. Den plats där någon bor. Och födelse. Ett barn föds. Ett barn kommer till världen från mamman. Och befolkningen, det betyder alla människor som bor i ett land. Sveriges befolkning. Här kommer nyheten. Myndigheten SCB undersöker varje år hur många människor som bor i Sverige. Under de senaste 10 åren har undersökningen, eller har befolkningen ökat med ungefär 1 miljon personer. Under 10 år, 1 miljon personer. Men förra året ökade antalet bara med 36 000. Det är väldigt lite. Detta beror främst på att fler personer flyttade till Sverige än de som flyttade ut. Många av dem som kom till Sverige anlände från Ukraina eftersom det då har varit krig i Ukraina. Förra året föddes också lite fler än 98 000 barn i Sverige. Det är det minsta antalet på 22 år. Så i slutet av 2024 hade 10 587 700 personer en adress i Sverige. Så antalet barn som föds är det lägsta på 22 år. Så svenskarna producerar inte lika många barn som innan. Okej, vi går vidare till frågorna. Fråga 3. Från vilket land kom flest av de personerna som flyttade till Sverige? Ett speciellt land som nämns i nyheten. Och nummer 4. Vad var de 2 största anledningarna till att befolkningen bara ökade så lite i Sverige? Eller i alla fall en av de största anledningarna till att befolkningen bara ökade så lite i Sverige än vad ökningen i normala fall brukar vara. Tack för att ni lyssnade på Nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.